Nu lägger regeringen fram sitt förslag om hemlig dataavläsning. Det innebär att myndigheterna kan installera spionprogram på människors datorer, mobiltelefoner, surfplattor och all annan datautrustning. Detta ger staten tillgång till alla filer, alla kontakter, alla bilder, alla filmer, alla dokument och allt annat som finns på dessa datorer. Och Det ger också staten möjlighet att i realtid se vad du gör på din dator. Det här innebär dessutom att staten får möjlighet att använda de inbyggda kamerorna och mikrofonerna för avlyssning. Och när staten får tillgång till en dator eller mobil, då kan den även läsa krypterade meddelanden i realtid innan de har krypterats eller efter att de har avkrypterats. För att kunna göra detta så kommer man att använda sig av säkerhetsluckor och svagheter i systemens säkerhet. Därför kommer sådana säkerhetsluckor att fortsätta vara öppna vilket kommer att göra alla våra datorer och digitala enheter mindre säkra. Vi vet dessutom från andra länder att sådana statliga spionprogram förr eller senare riskerar att hamna i orätta händer. Och vi vet av historien, av all annan övervakning som införts, att det finns en risk för att detta verktyg inte bara kommer att användas för att bekämpa allvarlig brottslighet. Som med datalagringen, den skulle också bara användas för att bekämpa allvarlig brottslighet, men den har kommit att användas för att utreda direkt bagatellartade brott, där intrånget i människors privatliv inte på något sätt står i proportion till brottet, som till exempel fildelning. Hemlig dataavläsning ger dessutom staten ett verktyg som lätt kan missbrukas och i framtiden användas av mindre demokratiskt sinnade regeringar för att förtrycka folket och oliktänkande. Därför ska den dörren hållas stängd. Därför måste förslaget om hemlig dataavläsning stoppas. Du följer utvecklingen på juli.se.